Okej. Hej, hanneshopp.com. Mitt namn är Hannes Hopp och det är dags för snacken. Vi ska fritera lite mat. Och till min hjälp så har jag Jonas, min souschef. Första rätten ut är lökringar. De blir så jävla trött på det, så det är bara lika bra att njuta av det redan nu. Double dip gjorde jag här nu, det gör jag inte. Double dip the chip! Med i köket för att det ska bli riktigt absolut tasty. Så har vi ännu en asiat. Åh, vad klart. Bam! Jag ska fritera lite kycklingvingar faktiskt. Och göra det på mitt speciella Kortedala fried chicken set. Mm-hmm. Så jag bara droppar alla kycklingvingarna i... jag ska inte avslöja något. Vad han kör är en enkelpanering. Vi kör dubbelpanering. I alla fallet så kör vi vetemjöl, majsstärkelse, pulvermos och klubbsoda istället för vanlig vatten. Sen så doppar man det i ströbröd. Vanligt så brukar man ju rekommendera panko och alla de här tjockare ströbrödsmulorna. Men vi kör på vanligt Vasa. Fritera rätt nummer två, bacon. Ingen som hade något att säga där, jag har följt med från dig i alla fall. Friterad rätt nummer två, bacon. Wow. Han skulle säga det. Aha, okay, okay. Friterad rätt nummer två, bacon. Wow. Alltså, för att citera Joman, vilken idiot jag känner mig nu. Det är den grammatiken han har. Vi köpte olja, och så har jag redan olja. Fried chicken, fly vixen, gave me heart disease, but need you in my kitchen. You a bird, but you ain't a key. Got wings bad and pop. When we done, I need rest. Don't know what part of you I love best. Despite the funny fragrance, still I lick my finger frequent. In any event, det är bacon. Det är bacon. Hur fan, det är verkligen bacon på steroider det här. Kommer du klippa sådär? Hatar sådana jävla jump cut skit. Även hamstrar sjunger fast. Och så här ser de ut när de är klara. Vad säger du, Andreas? Det blir mestadels bara friterat, men det funkar. Det försvann lite baconen. Ja, jag känner det också. Det smakar inte så mycket. Man kanske ska ha dem dubbla. Mm. För att känna, för nu kommer de bort lite. Fan, spiller ju som en jävla 13-årig pollution. Friterad rätt nummer tre, marängtoppar. Jonas grymma idé om maränger. Wow. Det är äcklar sådär, va? Vi ska se om de vill käka då. Mm. Man måste testa mitt på... Maräng? Nej, det är skål. Det kan vara lite kylsås på. Nej, aha. Kör på. Var det gott? Nu ska vi se, nu har vi Kentucky... Nej, Kortedala fried chicken här. Kortedala fried chicken? Så här ser den ut nu då. Det är två olika, eller en mörkare? Nej, det här är vanlig fried chicken, så jag bara hällt lite Budweiser... sås. Här är den DMT-versionen då. Ja. Grand finale. Snickers. Det känns ju som en riktigt, riktigt dum idé det här. Vad fan skrattar du åt? Bam! Det här är inte bantamat! Jävlar. Är det där Snickers? Det här är fyra Snickers. Jag är lite skeptisk till det här. Den ser inte välmående ut. Alltså seriöst, den är för fan ihålig. Va? Vad har hänt? Oj, Jonathan har typ försvunnit. Han har ramlat ner i botten eller? Jag tror att han har typ smält off. Fan, där är de. Fan kan amerikanerna käka sådana här? Jag tror att det där är jävligt gott alltså. Jag tror det är jävligt äckligt. Jag är ganska tveksam, jag är typ rädd för den.
250 miljoner amerikaner kan inte ha fel. Nej, men de kan ha jättfel. Där fick man järva. Jag tänker bara på den här jävla reklamen med den här milkshaken som ser skitgod ut. Så ser man typ sugare, så är det någon som typ suger på det, någon homo. Går den ner till så, sen bara stoppar den. Och så är det så här jävla hjärtfel. Typ. Ja, den är äcklig. Ja. Den är sin, ja, ska vi vänta lite till med det? Hur var det? Snickers var sjukt god dock. Får jag smaka? Det här var inte min grej alltså. Nej. Tyckte du var kom? Det är nice. Det är jävligt av, jag är med. Jag blev lite från såhär chokladflan. Ja, just det. Eller chokladkolaflan. Ja, det var skitgod. Jag gillar det med jordgubb, eller jordnötterna. Jordnötterna var ju schyssta. De få som är kvar. De här snickerserna friterade hade kanske varit jävligt gott med glass, nästan som apfelstrogen. Apfelstrogen, det är science utav det. Apfelstrogen, du sa det. Har vi på G där, det ser väldigt läckert ut. Jordgubbarna. De ser ut att brinna i helvetes 17 eldar. Jordgubbarna. Där blir den. Ja. Är de varma? Varma och fina. Var de goda? Smakar bara, det smakar som sylt fast mer packat. Lite som när, det blir, när sylten blir så varm på pannkakan. Ja, typ. Du gillar den eller Olivia? Mm. Och den här. Snickersen. Ja. Ja, och så gick det till när, när vi testade en massa friterat, jag och mina kompisar. Så hannesoft.com. Kom till dansen. Snacken! Fan, ska vi gå avgifta?